medvetande och intelligens. Och vi kommer ha följande genomgång då. Vi kommer börja med vad selektiv uppmärksamhet är för någonting. Medvetna, förmedvetna, det omedvetna av Freud. Och där kommer även bortträngning in till exempel som en sån här försvarsmekanism. Vi kommer prata lite om suppressionssömn som är liksom ett typ av medvetandetillstånd. Dygnsrytm, vad man kan ha för olika sömnproblem. Vi kommer också prata lite om drömmar och varför vi drömmer. Vi kommer ge lite förklaringar till det. Vi kommer prata om oneurologi och det är just studie av drömmar. Och hypnos, droger och tolerans till droger, lugnande och stimulerande medel och psykedeliska medel. Sen går vi över till intelligens. Och där kommer vi prata om psykometri som är liksom att mäta mentala förmågor. Och vi kan göra detta med typ IQ-tester om vi vill mäta då intelligens. Spearman gjorde något som kallas för G-faktor, en generell faktor, att man har en generell intelligens. Sen kommer vi prata om de olika delarna av den generella intelligensen. Thurston hade en annan syn på intelligens, att den kunde uttryckas på olika sätt. Multipla intelligenser av Howard Gardner är separata intelligenser, att vi har olika liksom separata intelligenser. Vi kommer att prata om Sternbergs triarkiska intelligens och sen gå över till emotionell intelligens och sen kommer vi komma till då dagens IQ-test som kallas för Wechsler eller Wechsler-testet. Och sen kommer vi prata om Flynn-effekten för det verkar som att människans IQ går uppåt. Och vad beror det på? Och det är precis nu bara för några år sedan det har börjat plana av. Så nu har vi till och med börjat gå lite tillbaka någon enhet tror jag, IQ, här i Sverige i alla fall. Så vi ska ge lite förklaringar till det fenomenet. Så medvetande då, det kan ha många liksom olika definitioner och meningar. Men i den här kursen är det liksom det vi liksom är, man säger medveten om, det blir cirkelargument. Men engelskan har ett bättre ord, jag tror de säger aware, att man är aware om det som är runt omkring en, sina tankar. Att vara medvetande är att man förstår att man är separat från miljön. Och det här menar man att många djur inte förstår att de är separat. Och ett sätt att testa om ett djur är medvetet om sin existens är att göra det här så kallade spegeltestet. Så sätter man en liten vit fläck i pannan på djuret. Sätter framför en spegel och så ser man om de gör så här, försöker ta bort det. För då är de medvetna att de tittar på sig själv i spegeln. Så det kallas för spegeltestet. Och människor klarar det här testet ungefär vid 2-3 års ålder. Då börjar vi bli medvetna om oss själva. Våra egna tankar och att vi är separata från miljön. Så det är medvetande i den här kursen. Selektiv uppmärksamhet. Så vi fokuserar ju liksom på ett speciellt stimuli i taget. Och för syn, så man delar upp liksom vårt synfält i bitar, så får vi 11 miljoner bitar. Om man tänker då typ, om vi tar ett text till exempel, så är det här en bit, 2, 3, 4, 5. Så om jag skriver tid, då är det 5 bitar. Så vårt synfält tar in 11 miljoner bitar. Och det är ju då vår sensation. Men vi fokuserar ju inte på 11 miljoner bitar i taget. Vi fokuserar inte på allt det vi ser. Utan vi har ju den här selektiva uppmärksamheten. Och i en studie så tog man just fram den här siffran 11 miljoner bitar per sekund. Och så tittade man på hur snabbt läser människor. För då får vi ut liksom det här, hur många bitar per sekund vi uppfattar. Och det är typ 50 bitar per sekund. Och det kan man ta fram med text på det här sättet. Så medvetet har vi 50 bitar per sekund. Och det är bara en väldigt liten liksom procent. Och inte ens 1%, inte ens 0,1, 0,01. Man får gå många decimaler. Av det vi ser och det vi uppfattar av det vi ser. Så det fokus, vi liksom filtrerar ju bort sånt som inte är viktigt just nu. Och när det kommer till typ ljud,
Är ni på en fest eller någonting där det är mycket ljud och så hör ni helt plötsligt att någon säger ert namn. Så det, vi filtrerar ju bort allting tills vi hör någonting som är viktigt. Och vårt namn har vi uppfattat som är viktigt. Så man, det, när folk sitter och pratar runt omkring, det är, man hör ju bara liksom buller. Men helt plötsligt så dyker ens namn upp. Så hjärnan säger då till att nu händer någonting viktigt här. Och det är samma om ni hör ett lejon eller någonting i en miljö. Det blir liksom, oj shit, någonting händer. Men alla andra ljud som inte är viktiga filtrerar man bort. Så även med hörseln så har vi ju liksom ett filtreringssystem. Och det här är ju då sensation, hur mycket vi tar in och perception, hur mycket vi uppfattar av det vi tar in. Så varför har vi då selektiv uppmärksamhet? Vore det inte bättre att bara ta in allting precis som det är? Inte precis som det är, men i alla fall som det kommer in då i våra ögon och öron och känsel och allt detta. Jo, det har ju lite med minne att göra. Om vi ska ta in allting hela tiden och lagra det i minnet så tar ju det väldigt mycket plats. Om man tänker på när jag filmar här, det är ett antal megabyte liksom som sparas. Ska vi göra samma sak hela tiden med hjärnan så fyller vi ju den väldigt snabbt. Alla minnen väldigt fort. Sen är det också kontext. Alltså vad i kontexten behöver vi fokusera på just nu? Och det är också för oss liksom inte överväldiga oss som vi sorterar bort saker. Har vi mycket fokus överallt då blir det ju så här, vad ska vi göra för någonting? Det är för mycket att hantera för oss. Så det är bra att liksom ha ett sånt här filter då. Så vi bara kan fokusera på de här grejerna som är viktigt just nu då i vår kontext. Och det blir ju då perception. Selektiv uppmärksamhet. Hur vi upplever världen. Och nu kommer vi in på Sigmund Freud. Och det är ju, om jag skulle fråga någon, nämn en känd psykolog genom historien så säger nog de flesta Freud. Och egentligen är han inte känd för någon stor enskild upptäckt utan mer hur han systematiserade människans medvetande och personlighet. Freud själv var en ganska, ja, han var hatad av både sina vänner och fiender brukar man säga. Han skrev otroligt mycket, 50 volymer böcker någonting. Och en anledning till att han kunde producera så mycket var för att han tog mycket kokain, för han skulle hålla sig aktiv hela tiden. Och så han kom in i psykologin var för att bota vad som kallades för hysteri. För det var kvinnor på den här tiden då som hade blivit totalt tokiga då, som det beskrevs. Att de blev hysteriska. Och detta gav man då en diagnos på den tiden som kallades för hysteri. Och det skulle han då vara med och bota. Och han ville då titta på människan på ett litet annat sätt. Han ställde upp då människan som inte bara någonting som finns här vid ytan. Utan vi har ju något djup också som inte syns. Och därmed tog han fram den här isbergsteorin. Högst upp. Det är ju det vi är medvetna om. Det är det vi tänker just nu. Det är det vi ser och hör och det vi förstår, det vi tänker. Det vi förstår, som sagt, det är det som kommer här överst. Men det är bara en liten del av oss människor. Som vi visar upp för andra, som vi visar upp för oss själva. Som vi förstår om oss själva. Det finns mycket liksom under ytan hos människor. Det som är precis under ytan, som är lätt att komma åt, är det förmedvetna. För det finns ju precis där under så vi bara kan ta upp det. Och det här är typ minnen och kunskap och sånt. Så de minnena ni har, de finns nere i det förmedvetna. Ni kan ju ta upp dem när ni behöver dem. Ni går inte runt nu och tänker på liksom vad ni har i kryddhyllan. Men behöver ni det? Liksom, om ni måste börja tänka på, behöver ni salt hemma eller peppar eller vad som helst? Då tar ni fram de minnena som förhoppningsvis stämmer hyfsat bra. Men det förmedvetna är liksom inte jätteintressant enligt Sigmund Freud. Utan det är det som kommer under det förmedvetna och det är det omedvetna. Och det mesta av oss människor är omedvetet, menade Freud.
Och det här har ju fått stöd idag. Som jag sa, det här med bitar. Vi har ju en massa bitar vi liksom processerar omedvetet. Det finns ju massa saker jag ser och hör här som bara är i det omedvetna. Och behöver jag det, då kommer det upp i det medvetna. Och i det omedvetna finns då våra förtryckta känslor, vår sexualitet, liksom det som gör oss människor, det vi tycker är jobbigt att hantera, hamnar här nere, bortträngda minnen. Vår uppväxt, mycket av vår uppväxt kommer vi liksom inte ihåg, men det påverkar oss ändå senare. Det är så här, bortträngda minnen och sånt som vi inte minns längre finns här nere. Rädslor. Så härifrån kommer liksom mycket av de här aggressiva tendenserna och såna här förbjudna önskningar. Skulle man liksom, det kan vara så att man är intresserad av en kompis, partner eller någonting, fast man vågar inte riktigt erkänna det för sig själv. Så man vet inte om detta, men man vill hela tiden vara nära den här personen. Så om man ska bestämma hur folk ska sitta på någon bjudning eller någonting, så kanske man sätter sig bredvid den personen. Fast man vet inte riktigt varför. Man kanske kommer på en anledning att, jo, men ja, vi båda har ju pluggat lite psykologi, så vi sitter bredvid varandra. Så man gör en liten rationalisering. Det är en försvarsmekanism, en rationalisering. Och det är liksom en liten bortförklaring. Så de här grejerna som finns här nere och vi beter oss efter dessa, det är försvarsmekanismer liksom som rättfärdigar vårt beteende. Här, bortträngda minnen är också en försvarsmekanism. Det är att förskydda oss själva från ångest och skamkänslor. Har man släppt in 8 mål en halvlek i fotboll, så kanske man säger, ja, jag hade solen i ögonen. Det är rationalisering. Det är att förskydda oss själva mot liksom de här ångestkänslorna. Så i psykodynamiken och i Freuds psykoanalys då, så ska psykologen försöka hitta de här grejerna i det omedvetna. Och det här gör man i dialog. Och det är den här klassiska, man lägger sig i en fåtölj och så sitter psykologen lite bakom och pratar med en, så man själv kan liksom gå in i det omedvetna. Så psykologen ska försöka ställa de här jobbiga frågorna för att gräva sig neråt här i det omedvetna. Och det är bara då vi kan bli av med de här låsningarna som finns här. Fixeringar och liknande. Och det är en jobbig process. För det är så här, mycket handlar liksom om vår relation med våra föräldrar. Och särskilt föräldern av motsatt kön. Och då pratar man mycket barndomsgrejer. Och i psykoanalysen kan bara sådana här minnen som har varit förtryckta eller bortträngda dyka upp igen. Man får en sån här flashback. Just det, mamma slog mig när vi var på Gröna Lund eller något sånt där. Så det är psykologens jobb, att hitta de här sakerna som finns här nere hos personen. Och bara då kan vi bli av med det här som tynger ner oss. Så det är det psykodynamiska perspektivet i grunden. Och det psykodynamiska perspektivet handlar ju just då om det omedvetna. De här andra grejerna har vi ju rätt kontroll på själva liksom. Men de här omedvetna processerna påverkar ju vad man är för medvetande tillstånd. Så det är processer som vi inte vet om, men som ändå påverkar oss. En tuff barndom, vi kanske inte kommer ihåg allt som hände under barndomen, men de kommer ju fortfarande påverka oss senare i livet. Och om vi vill undersöka det, ja, det ska stå det medvetna, men även det omedvetna, så kan vi titta på hjärnan om vi vill göra det ur ett biologiskt perspektiv. Vad händer i hjärnan till exempel, bara vi tittar på en bild eller någonting? Och då kan man göra en MRI, och det är egentligen bara anatomi, att se hur hjärnan är formad. Har vi några skador i hjärnan? Det gör en MRI, och det är magnetisk resonanstomografi. Det räcker med att ni kommer ihåg förklaringen till tenta. Så den bara gör upp liksom hur hjärnan är strukturerad, det fysiologiska. Funktionell magnetresonanstomografi, eller
RMI, den kollar just hur hjärnan fungerar. Vart är det aktiveras just nu? Och den mäter då den här, då mäter man den hemodynamiska responsen vid en neurologisk aktivitet. Och det är alltså där hjärnan får syre just nu. Det som har mest syre i hjärnan. För det är där det aktiveras. Och då ser ni de här markeringarna på den här bilden. Och det är fMRI. Då ser vi vart det liksom aktiveras i hjärnan. Och då kan vi se vilka delar är aktiva. Till exempel om man tittar på mat när man är hungrig. Respektive när man är inte hungrig. Hjärnan kommer bete sig på lite olika sätt. Av den här stimulansen. Vi kan också titta på när en människa tittar på någon som är attraktiv och någon som inte är attraktiv. Så kan vi göra mönster över detta. Och så kan man testa sin partner om man har tillgång till det här. Ta en bild på massa attraktiva människor och sen på sig själv. Ser det likadant ut? Eller ser det annorlunda ut? Så vi kan få fram ganska mycket om det mänskliga medvetandet och det omedvetna. När man mäter sånt här. Och ett sätt också att se vad som händer med hjärnan innan och efter någon typ av behandling. Här har ni en som har haft problem med alkohol. Kanske är alkoholist. Och här har vi då innan. Hur såg det ut i hjärnan rent allmänt? Vart skjuter neuronerna? Och sen efter. Hur ser det ut efter? Och då ser man att aktiviteterna har då liksom inte har då gått ner. Och förmodligen har de tittat på någon typ av alkohol. Vad händer i hjärnan då? Och då kan man jämföra innan och efter. Hur ser det ut i hjärnan? Och nu kommer vi in på sömn då. För det är ju ett medvetande tillstånd. Vi har ju det här vakna medvetna tillståndet. Och vi kan förändra det här medvetande tillståndet. Men vi har ju också sömn. Och jämföra med lite andra djur. Katter kan sova väldigt länge. De har ju förmågan att klättra och gömma sig. Så att de tar vara på den tiden. Sova, det är ju att konservera energi. Så sova länge är ju bra så länge det inte är farligt för djuret. Och katter kan vara, många av dem är både bytesdjur och jägare. Så de behöver liksom vara vaken en viss tid för att jaga. Men de behöver också vara vaken för att kunna liksom inte bli uppätna. Men de kan sova länge för många av dem kan gömma sig eller liknande. Fladdermöss, de tar vara på all tid. De kan ju gömma sig väldigt bra, hänger sig upp och ner i en grotta. Det är väldigt få djur som kommer åt dem. Och då sover de väldigt mycket och de jagar ju på natten. Med hjälp av ljudvågor då, som de skjuter ut. Och det som kommer tillbaka tolkar dem då. Så de ser ju med hjälp av ljud. Om vi tar bytesdjur, de har inte råd att sova så länge. Så kor, getter, får, så här klassiska bytesdjur, de måste sova väldigt kort tid. Annars hinner de bli uppätna. Och en del av de här bytesdjuren, de står ju upp, till exempel hästar. Och hästar lever ju egentligen på så här öppna steppområden. De kommer ju från steppen mot Mongoliet idag, tror jag. Och där är ju väldigt öppet. Så de kan inte sova särskilt länge. Så ungefär 3 timmar per dygn då. Och vi människor hamnar någonstans mitt emellan här, de här djuren. 8 timmar. Så vi kan sova längre än bytesdjur, men vi är kortare tiden typ fladdermöss, katter och liknande. Så vi människor har förmodligen varit bytesdjur ett tag i alla fall. Och jag tror vi sov kortare tid tidigare, men när vi har utvecklat det här med intelligens, då kan någon sitta uppe och vakta liksom på natten. Förmodligen har vi kunnat sova längre då. Och vi har ju det här fenomenet med morgonmänniskor och nattugglor. Vissa människor tycker om att vara uppe länge på natten, vissa tycker om att gå upp tidigt. Och enligt det evolutionistiska perspektivet så är det just för att de här som är nattugglor, de kan sitta uppe på nätterna och vakta och vara aktiva just på natten. Så de av er som har svårt att gå och lägga er tidigt och svårt att gå upp på morgonen kan ha genetiskt anlag för detta. Och ni som är morgonmänniskor har förmodligen genetiskt anlag för att gå upp tidigt på morgonen. Och jag själv är en sån som tycker om att sitta uppe länge på natten liksom. Det är då jag blir kreativ och vill plugga eller jobba och såna här grejer.
Och det går i släkten, vi har många sådana i min släkt. Så när vi är aktiva, dygnsrytmen är också sån här grej som genetiskt verkar variera över människor. Och det är just för att kunna vakta oss på natten som de här nattugglorna förmodligen finns då. Enligt det evolutionistiska perspektivet. Så dygnsrytm, oavsett nattuggla, morgonmänniska, så är det ungefär 8 timmar man sover om man får liksom ett val. Så att det är 8 timmar om man är vaken 16. Det är ungefär det förhållandet vi människor har. Så länge vi har liksom solen och guida oss i detta, så är det ungefär så här vi människor föredrar att ha det. Men utan sol, när vi inte vet liksom, när det inte kommer ljus vid en viss tid, då förändras vår cykel till en 25 timmars cykel. Vi sover då 10 timmar och är vaken 15. Så vi är vaken mindre och vi sover mer. Och så får vi den här extra timman. Så stänger man in människor i ett mörkare utrymme där det inte ändras i ljus över dagen, då blir det så här. Och man vet inte riktigt varför det blir så här. En förklaring kan vara att det här är en slags buffert. För solen är inte uppe lika länge hela delen av året. Och därmed så är den här extra timman in för att anpassa fram och tillbaka. Så det kan vara därför. Men vi ser samma sak hos fiskar. Jag tror schimpanser, om man testar detta på, de får också en 25-timmars cykel och de sover mera. Så det här verkar vara flera olika djurarter som har den här extra timman när vi inte har det här ljuset att gå efter. Så vi går över till sömnproblem. Sömn är ju viktigt för oss och därmed så är det ju väldigt illa om vi lider av sömnproblem. Och det här gör äldre människor ofta. När man blir äldre, det är ofta mer smärta. Och sen är det också saker som händer i hjärnan, tror jag, som relaterar till sömnlöshet. Så äldre tenderar till att ha mer sömnlöshet. Om man har det en natt eller två, då räknas det liksom inte som klinisk sömnlöshet, utan då är det något temporärt. Men när det är liksom återkommande så pratar man om sömnlöshet. Och det ger ju då, vi blir ju tröttare över dagen. Vi blir lite mer lättkränkta och sådana här grejer när vi inte får sova. Så om man tänker på så här, surgubbar och surkärringar, så kan det vara en anledning till att de blir lite surare. En del äldre blir ju tvärtom, blir ju ännu mysigare liksom. Men en förklaring till varför vissa människor blir lite surare när de blir äldre kan vara just att de sover mindre. Narkolepsi. Det här var ju på tapeten nyss med covid-vaccinet. För man började ju prata om svininfluensan som var vid, tror det var 2009. Och då var det ju, jag tror det var över 500 fall där det var människor som fick narkolepsi på grund av just vaccinet då för svininfluensa. Och det var över 500, tror jag, bara här i Sverige. Så det var på tapeten nu för något år sedan här bara. Och det är när man får de här sömnattackerna. Man bara somnar helt plötsligt. Och så sover man i 10-15 minuter. Så de här människorna kan liksom, ofta, jag vet inte om det händer när man går så mycket, men när man sitter ner och ligger ner så bara somnar man. Och de beskriver efter de här 10-15 minuterna att de är väldigt utvilade. De känner sig väldigt utvilade efter det här händer. Men det här är ju förstås någonting som blir ett handikapp i vardagen. Köra bil blir ju väldigt riskfyllt, som jag tror de flesta undviker om de får det här. Sömnapné, det är de här som får långa andningsuppehåll. Så om ni har sovit i samma rum som någon som har detta, de snarkar ofta till och sen slutar de andas i kanske upp till 2-3 minuter. Och det är skitläskigt om man sover nära någon som har detta. Man tror att de dör helt enkelt. Det är ett jättekonstigt fenomen. Så ofta snarkar de innan detta händer också. Snarkar till och sen ingen andning på 2-3 minuter. Och sen börjar de snarka igen. Så det är ett väldigt konstigt fenomen. Och det är också relaterat till liksom
Man kan få liksom störningar i sömnen allmänt. Koncentrationen kan bli sämre överlag över dagen. Minnet kan bli sämre. Man blir mer irriterad, lätt irriterad av detta. Vi ser liksom lite sådana samband. Så det stör ju sömnen då helt enkelt. Man får inte samma kvalitet i sömnen. Och händer det ofta under natt, då ja, kan man vara väldigt trött när man vaknar. Man får inte liksom de timmarna man behöver av djup sömn. Så det är lite olika typer av sömnproblem då. Och det påverkar ju såklart vår psykologi, våra beteenden, våra tankar. Drömmar då? De som är artister eller konstnärer tenderar till att ha mycket mer drömmar än andra människor. Religiösa, folk som är troende, tenderar till att drömma mindre än de som är icke-religiösa då. Så av någon anledning, konstnärer är mer drömmare, och det brukar man ju också säga lite, fast man kanske inte menar att de drömmer på natten så. Men de rapporterar mer drömmar i alla fall. Religiösa gör inte det lika mycket. Men när man tittar på liksom, när man tittar på människors sömn, även om folk säger att jag drömde ingenting i natt, så har de drömt mycket då, enligt om man tittar i hjärnan. Det handlar om att komma ihåg drömmar. Så vi alla drömmer, men vissa av oss kommer ihåg bättre drömmar. Och det finns liksom sätt att öka att man kommer ihåg drömmar. Och det är dels att skriva drömdagbok. Vaknar man mitt i natten så ska man skriva ner vad man har drömt. Och gör man det här under ett tag så behöver man inte göra det hela tiden. För då lär man sig komma ihåg drömmar. Sen finns det också trick man kan göra i drömmar för att upptäcka att det är en dröm. Någonting som tenderar till att inte funka i drömmar, det är typ lampor. Så är ni en dröm kan ni prova trycka på lampan. Eller om ni är osäker på om ni är vakna eller inte, kan ni trycka på lampor. Och de funkar oftast inte i drömmar av någon anledning. Så det kan ni göra när ni är lite osäkra. Och många drömmer om djur, särskilt barn. Barn rapporterar mycket att de drömmer om hästar, hundar, katter, elefanter och så vidare. Men det här verkar avta lite med åldern. Så när man är väldigt liten så är det väldigt viktigt med djur. Och drömma om djur av någon anledning. Sen kan man också prata om lucida drömmar. Det här är när man är medveten om att man är en dröm. Och då kan man ju styra lite över hur drömmen utspelar sig. Det finns massa så här guider på YouTube hur man upptäcker att man är en lucid dröm. Eller hur man får en lucid dröm. Hur man liksom kan börja styra över den. Och en sak är att upptäcka att man är en dröm. Och då kan man göra det här knapptestet. Först om man är en dröm. Och sen när man upptäcker att man är en dröm. Då blir det också troligt att man kan styra drömmen. Hur den utspelar sig. Så det är lucida drömmar. Mer om drömmar då. Och jag fick också fråga liksom det här om miljö och beteende nu precis. Och när det kommer till att sova, vilken tid man vill sova. Och det jag ville säga var att det finns en genetisk faktor i när vi vill vara vakna och inte. Sen spelar ju såklart miljön en större roll. Man anpassar sig ju efter miljön när det kommer till sömn. Och har man mycket, liksom, börjar man 7 på morgonen så anpassar man sig ofta efter det och får in en rytm. Även om man är väldigt nattuggla som jag är, så har jag haft perioder när jag har varit uppe väldigt tidigt. Och jag har inte lidit av det. Men blir jag ledig så blir jag att jag går och lägger mig senare och senare. Så det är en genetisk faktor i det. Men miljön har någon större påverkan. Behöver vi gå upp tidigt så gör vi det. Men mer om drömmar nu då. Studenter. Vad tenderar studenter till att drömma om? Många av er drömmer något i stil med att ni blir jagade. 82%. Och det här är då, har man tolkat lite som att ni är stressade. Ni är ständigt jagade av deadlines och tentor och såna här grejer. Så förmodligen har det här med lite stress att göra. För 74% är det värre att man faller. Ganska vanlig dröm om man är student. Man drömmer ofta att man faller och så rycker man till och vaknar. Det ska tydligen vara vanligt.
60% av er drömmer att ni är försenade på ett sätt eller annat. Också vanligt. Förmodligen med stress att göra. Men lite mer positivt. 77% skulle rapportera in det under studieperioden här. 48% drömmer att ni flyger. Och 37% vill bli barn igen. En lättare tid. Och om man vill tolka drömmar och göra det lite kul så gör man det med psykodynamik. För drömmar enligt psykodynamiken kommer ju från det omedvetna. Det är de omedvetna processerna som tränger upp till det medvetna när vi drömmer. Så kommer vi ihåg drömmen, då kan vi få en insikt i det omedvetna. Och Freud gjorde såna här drömtolkningar på sina patienter. Så drömde man till exempel att man flyger. Det betyder sex. Man är ute efter sex. Så flyger man tillsammans med någon, då är man intresserad av den personen, skulle Freud säga. Så han hade massa sån här drömtydning i hans psykodynamik. Och han menade just då, som sagt, att det här är omedvetna liksom önskningar som dyker upp här. Så kan man tolka de här drömmarna så kan man få insikt mer i sig själv och lära sig mer saker om sig själv. Så någon som har psykodynamik och just Freuds perspektiv kanske frågar lite vad ni drömmer för någonting. Och jag kommer att prata mer om Freud, som jag sa, det blir nästa gång. Utvecklingspsykologi 1 då. Drömmar är som sagt en viktig del av detta med det omedvetna. Enligt Freud. Men modernare psykodynamik har inte så mycket sånt här med drömtydning. Det har fasats ut. Men om vi inte tar det psykodynamiska perspektivet på drömmar. Varför drömmer vi? Ett biologisk och en kognitiv förklaring, och blir också en evolutionistisk förklaring, det är att vi har en sorteringsprocess. En dator kan man ju defragmentera. Då sorterar man om informationen på en hårddisk. Och det här perspektivet menar att vi sorterar då information som vi har lagrat då i vår hjärna, minnen. Så när vi sover så försöker vi sortera de här minnena och då blir det liksom som en biprodukt att vi drömmer. Så det är bara en biprodukt enligt det biologiska och kognitiva perspektivet. Och lite i linje med samma sak som sorteringsprocess är att drömmar främjar liksom neuroners utveckling och kommunikationsmönster. För när vi sover, då aktiveras ju neuroner. De slutar ju aldrig aktiveras så länge vi är så länge vi lever så aktiveras ju neuroner. Det används ju för att pumpa runt blod och allt liksom i kroppen. Så de aktiveras ju under när vi drömmer. Och det främjar ju då neuroners utveckling och deras kommunikationsmönster. För de kommunicerar med varandra på vissa sätt och då tränar liksom neuronerna när vi sover på att kommunicera med varandra. Och också lite i linje med samma sak att drömmar är egentligen bara en bieffekt av neuronernas aktivitet. Så neuronerna skjuter lite och så bara råkar vi drömma. Det bara råkar bli så när de skjuter då för att underhålla sig eller vad de nu gör. Och slutligen får ni ett kognitivt perspektiv. Vad man ser mycket är ju att drömmar är ju liksom inte helt slumpmässiga. Utan det finns ju människor i drömmar, det finns bord, det finns stolar. Så drömmar härmar ju verkligheten. Och då, det kognitiva perspektivet skulle ju då säga att vi får mer kunskap och förståelse om verkligheten när vi drömmer. Så hjärnan simulerar verkligheten och på så sätt lär vi oss mer om verkligheten. För gör vi en simulation här uppe om verkligheten så förstår vi ju verkligheten mer. Så det är ett kognitivt perspektiv på drömmar då. Men det är fortfarande mycket som behöver redas ut med drömmar.
vad vi kan säga om drömmar, men jag tror att de här perspektiven är nog ganska nära sanningen. Men det, som sagt, det finns mycket att reda ut fortfarande. Och psykodynamikens tolkning av drömmar, det finns liksom inga riktiga bevis för att vi skulle kunna tolka drömmar, att våra drömmar skulle ge oss insikter om liksom omedvetna, förtryckta liksom delar av oss själva. Så det finns inget stöd för det, även om det är väldigt, kan vara väldigt intressant aktivitet att göra och tolka drömmar. Ett annat medvetandetillstånd är hypnos. Om man hamnar under hypnos. Om man säger det att det är ett förändrat medvetandetillstånd man hamnar i. Så det finns olika typer av hypnos som verkar fungera. Men de verkar inte fungera på alla människor. En del människor är lite lättare att ta emot socialt inflytande. Så är man väldigt, som vi pratade om, agreeable, så är det troligare att man kan bli hypnotiserad. Man måste alltså vara öppen för förslag, eller suggestive på engelska, suggestiv kan man säga på svenska också. Man är mottaglig för liksom, andra människors, liksom, vad de säger. För man ska ju ofta blunda och man ska tänka på någonting och så vidare. Och alla människor vill inte göra detta. Och därmed är det nästintill omöjligt att hypnotisera de här människorna. Men vissa människor är mer mottagliga. Och det är inte så att vi kan... Det finns inga bevis för att vi kan hypnotiseras till att kanske begå mord och liknande. Men vi kan hypnotiseras för att liksom visualisera någonting som kommer komma. Om man håller på med idrott så är det här ganska vanligt bland idrottspsykologer att i alla fall ha en lättare typ av hypnos. Så att man ska visualisera sig kanske en fotbollsmatch eller om man har någon ridning, schack och liknande. Så använder man hypnos som verktyg då för att visualisera matchen eller vad man nu står inför. Och man säger att det här är en dissociation. Alltså man zonar ut från liksom det här vanliga medvetandetillståndet. Och man hamnar i någon slags instinkt. Och hypnosen hjälper oss då att dissociera från liksom det vi upplever här och nu och gå in i oss själva och zona ut liksom från verkligheten. Men som sagt, det här funkar inte på alla människor. Och Darren Brown är en sån här känd illusionist som har gjort mycket hypnos på människor. Och han har när han, jag tror han får någon att knuffa någon från en byggnad. Jag tror den heter The Push eller någonting. Jag vet inte om någon har sett den, men på Netflix. Darren Brown. Han får människor att göra massa olika saker. Jag vet inte just om han använder hypnos i det fallet. Men han har lite med hypnos i alla fall. Jätteintressant. Och det funkar inte på alla. Annat medvetandetillstånd kan vi komma in med olika typer av droger. Då kan vi få ett förändrat medvetandetillstånd. Precis som vi kan då av att sova och av hypnos. Vad vi ser också med droger är att vi bygger upp en tolerans mot drogen. Som vi tar till exempel heroin, så behöver man ju ta mer och mer heroin för att få den effekten. Och heroin är liksom ökänt för att man får den här... Första gången man tar heroin så är det typ fantastiskt. Men inte andra, tredje, fjärde gången. Det blir liksom sämre och sämre upplevelse. Men man vill hela tiden komma tillbaka till den här första upplevelsen. Och därför är det så beroendeframkallande just för den här första upplevelsen. Det är inte bara en kemisk liksom beroende, också det här att söka efter den här lyckan man fick första gången. Och grejen med heroin är att det är väldigt liten skillnad på en dos som man känner att man mår bra till att man dör. Så om man tar bara lite för mycket så kan det hända att man tar en överdos och dör. Och tolerans finns när det kommer till alla typer av droger, och det beror på våra neuroner, att de vänjer sig
vid den här substansen som man tar. Så när man tar ofta regelbundet någonting så anpassar sig neuronerna till detta. Och man upplever inte samma effekt som man gjorde innan. Så man behöver öka dosen för att nå det här samma liksom, upplevelse igen. Och neuroadaption, det är ju en evolutionistiskt bra grej som våra neuroner gör. För om vi börjar äta någonting som innehåller någon typ av kemikalie som ändrar lite våra neuroner så vi gör att vi känner oss lite höga kanske. Det är ju bra att neuronerna vänjer sig vid det så att vi inte upplever oss som höga varje gång vi äter. Vi kanske är tvungna att äta någonting där vi kanske blir lite höga. Och då vänjer sig neuronerna vid detta och så upplever vi oss inte som höga hela tiden. Och psykoaktiva droger, det är ju sådana som aktiverar det här psykoaktiva. Det förändrar liksom vår perception, hur vi upplever världen. Men också vi kanske blir lite mer igång eller vi kanske blir lite mer lugn. Och vad vi också ser med droger är att förväntningar spelar stor roll. Förväntar man sig att uppleva någonting med en drog så är det troligt att man också gör det. Och det här ser vi med olika typer av alkohol. Att om man dricker tequila så blir man lite mer galen. Och då tenderar man till att vara lite mer galen, uttrycka sig mer galet när man dricker tequila. Så även olika typer av spritformer, just förväntningarna, spelar stor roll. Och vi börjar då med de här som är mer lugnande hållet. De kallas också för depressanter. De lugnar neuronernas aktivitet. De stänger av delar av hjärnan eller några neuroner. Så att inte lika många aktiveras längre. Och det här ger liksom... det behöver inte vara lugnande att det gör oss lugna. Men det lugnar ner neuronerna. Och alkohol kommer in här. För den stänger av neuroner. Så att inte neuroner aktiveras lika mycket. Och där har vi... prefrontal cortex, det är ju här vår liksom resonering finns. Mycket stängs av här när vi dricker alkohol, särskilt när vi dricker mycket. Och det är då förklaringen till varför man gör olämpliga saker, säger olämpliga saker som man får skämmas för dagen efter. Och kanske längre tid därutöver. Opiater, samma sak, stänger av delar av hjärnan. Och de här båda är ju väldigt beroendeframkallande. Och särskilt de som tenderar till att ha alkoholism i släkten brukar ha svårare just för att hantera alkohol. Och det gjordes undersökningar på schimpanser och alkoholism. Och det finns en klassisk när man studerade schimpanser i naturen. Då fanns det liksom frukt som låg och jäste. Och då bildas ju alkohol. Och de här schimpanserna hade tillgång till detta. Och 95% gick dit en gång per månad, en gång i veckan. Och hade i sig och hade kul med varandra. Men ungefär 5% av schimpanserna satt där varje dag. Och käkade de här och blev liksom fulla. Och det är ungefär samma siffra. Jag tror det är ungefär 5% som antingen är i risk eller lider av alkoholism. Bland människor. Så det var ungefär samma siffra i schimpanserna. Så de hade också svårt att hantera det här med alkohol. Som många människor också har. Sen har vi då det som stimulerar våra neuroner. Stimulerande medel. Och här kommer ju då nikotin in. Det sätter ju igång lite när man får den här nikokicken. Man känner att man kommer igång lite. Koffein, samma sak. Sätter också igång aktiviteter i neuronerna. Amfetamin, kokain. Man kollar på typ en film, någon tar kokain, tar en lina och så blir det att de liksom, wow! Det är den effekten, liksom, att det sätter igång saker, att man känner sig uppe. Precis som Freud gjorde då för att hålla sig vaken för att kunna skriva det han gjorde. Sen har vi några som vi klassificerar som, de kan vara både antingen lugnande eller mer stimulerande. Men de har egenskaper då som gör att vi skiljer dem från andra droger. Och det är hallucinogena droger och psykedeliska droger.
Och de här förvränger då vår perception. Så de förändrar hur vi upplever världen. Och många av de här drogerna ger liksom att man ser former och färger och grejer. Man kan till och med man kan till och med se liksom människor, man kan se händelser som inte händer av vissa av de här drogerna. Det kommer från delvis plantor. Vi har den klassiska cannabisväxten här. Och det är någonting man kan röka eller få i sig genom att äta. Och det förändrar ju då perceptionen, hur man upplever världen. Svamp. Ska vi se vad det heter ämnet? Psilocybin. Precis. Och det är mer kraftig upplevelse, rapporteras det om, än just cannabis. Och där kan man se riktigt spacade grejer. Och det är samma sak med LSD. De ska vara lika varandra då i upplevelse. Yes. Det här är ju intressant för att psilocybin används just nu som ett forskarinitiativ. Ja, just det. I små mängder. Ja. För att se ifall man kan använda det som en ersätta antidepressiva läkemedel. Just det. Men det är viktigt att det sker en terapiform. Ja, exakt. Mikrodosering testas nu mycket, som du säger, med psilocybin. Jag tror också att LSD testas på liknande sätt, men inte här i Sverige. Ketamin också. Ja. Var kommer ketamin ifrån? Ah, okej. Okay. Ah. All right. Ja, precis. Alltså det är mycket experiment som görs med detta. Det har varit väldigt tabu att forska i länge. Och det är många som rapporterar om att typ såna här upplevelser med just typ svamp eller LSD. Det finns ju också såna här som ute i djungeln, ayahuasca heter det. DMT tror jag, det är det aktiva ämnet. Och det är många som upplever att det förändrar deras liv när man gått igenom såna här upplevelser. Så det, mer och mer börjar vi testa vad kan det här ge liksom för nytta för oss människor. Så det har blivit mer liberal syn på detta och vi har börjat liksom inkorporera detta i forskningen. Så ja, det var bra tillägg här. Vi mer och mer, och det rör sig lite mot det jag tänker prata om nu. För droger, mycket av droger är liksom beroendeframkallande. Det är svårt att sluta liksom när man väl börjar. Och ett sätt som vi har löst det här med liksom att folk tar droger, det är ju att ge människor böter, slänga in dem i fängelse och liknande. Och det finns mycket som tyder på att det här hjälper inte riktigt människor som har drogproblem att straffa dem. Ofta har de andra problem också. Det är liksom inte bara droger ofta, utan det finns ofta sociala problem och liknande. Och att slänga in dem i en bur kanske inte är det bästa. För det finns mycket av det vi liksom har testat med just droger och hur det påverkar människor baseras på studier på råttor som satt i en bur. De fick vatten och så fick de vatten med heroin i. Så ville man se vilken väljer råttorna. Och råttorna i de här burarna då valde ju då ofta att dricka det här med heroin i. Men de här råttorna satt bara i en sån här tråkig bur. Det fanns inte så mycket att göra. Så det roligaste var ju att dricka lite av det här heroinvattnet så de fick lite upplevelser. Och man testade senare då det så kallade råttparken. För här satte man också ut vatten med heroin i och vanligt vatten. Och så ville man se om de är i den här råttparken bland andra råttor och massa leksaker. Väljer de ändå att dricka det här heroinvattnet? Och de flesta råttorna gör inte det. För de är ju upptagna med att vara sociala och de har ju massa stimulering här inne. Och man satte till och med in såna här råttor som hade levt i isolation. Och hade druckit det här heroinvattnet hela tiden. Satte man in dem i den här råttparken. Och då sakta men säkert så slutar de dricka av det här heroinvattnet. Så det här att vara social är ju väldigt viktigt för att inte hamna i missbruk. Visar detta. Man har kollat på soldater som kom hem från Vietnam då,
när amerikanska armén var där. Det var mycket traumatiska upplevelser, så de gav dem, jag kommer inte ihåg vad det var för drog, jag tror det var heroin, de gav soldaterna då för att de skulle kunna sova på nätterna. Och de vart ju beroende liksom rent kemiskt. Men många när de kom tillbaka från Vietnam slutade att ta heroin. De fortsatte inte när de kom hem. Och de rapporterade inte så mycket att de hade abstinens. För de kom ju hem till en social miljö igen. Så många av dem var inte beroende liksom när de kom hem. Eller gick snabbt innan det kom av sig. Så det finns kemiskt beroende. Men vi kan väga upp det här mycket med miljön man är i. Har man mycket stöd runt omkring sig så kan man komma ur beroenden. Men det är inte så riktigt det funkar här i Sverige och många länder. Utan vi straffar dem istället så de hamnar ännu mer i isolation. Så det kanske inte är det bästa sättet att ta sig an problemen. Kommer vi in på intelligens. Vi har pratat om medvetande ett tag och lite olika medvetandetillstånd. Vi kommer prata mer om medvetande när vi pratar om Freud nästa gång. Men intelligens då? Vad är intelligens? Om vi tänker oss en miniräknare så är ju den betydligt bättre än vad vi är på att räkna ut saker. Det går mycket snabbare än miniräknare. Datorer kan göra saker mycket bättre än vad vi kan. Många saker i alla fall. Program i datorer. Vi har ju artificiell intelligens. Vi har ju ChatGPT nu till exempel på tapeten. Och det finns en massa olika tjänster där som konkurrerar just nu om att vara en assistent då till människor. Och just använder språk då istället för att man ska kunna programmering då för att kunna använda de här. Vilket har blivit lite av en revolution. Började mycket med Siri tror jag, iPhone. Där de verkligen började slå igenom och sen nu tar de nästa steg då de här modellerna. Myror, flugor, fiskar, vad är deras intelligens? Myror kan ju göra fantastiska strukturer ihop. Flugor kan liksom uppfatta saker väldigt snabbt i alla fall. Fiskar. Sen har vi schimpanser, hundar, katter, delfiner, bläckfiskar. Vart ligger de i liksom intelligens? Och när vi pratar om intelligens och människor så pratar vi om en generell intelligens. Det är många av de här jag tog upp nu, miniräknare, den har ju en specifik intelligens. Den ska bara räkna ut algebra, liksom tal, göra grafer och vad man nu kan göra med. Så den är väldigt specifik. Den miniräknaren kan ju inte förstå liksom enklare saker som händer runt omkring den. Utan den har ju just det här bara räkna ut saker. Så det är en specifik intelligens. Och det är samma sak med datorer och program. De har ganska specifikt vad de ska göra för någonting. Och inte så generella. Artificiell intelligens blir mer och mer generell nu för tiden. Tidigare så var AI, ja men det var kanske i tv-spel, de olika liksom karaktärerna som man inte spelar ska göra vissa saker när man möter upp dem. Och det är också artificiell intelligens. Men det var väldigt specifikt tidigare. Och den blir mer och mer generell nu. Sen har vi då till exempel myror. De har inte särskilt hög intelligens själva, men de är ju... Tillsammans kan de göra väldigt häftiga saker och de kallas för superorganismer. För alla kan inte reproducera sig, det är ju bara drottningen eller drottningarna i en myrstack. Och så kan de bygga upp de här olika sakerna då gemensamt med kommunikation med varandra. Så man säger att ett myrsamhälle är en organism. Just för att de andra kan inte reproducera sig, de agerar ju som en. Flugor har inte särskilt hög generell intelligens, men det finns fiskar som kan göra väldigt fantastiska grejer. Blåsfiskar och liknande kan göra strukturer då för att locka dit en hona. Sen har vi då hundar, relativt intelligenta i alla fall. Och där finns det ju liksom de här som vallar får, väldigt duktiga på det. Och sen katter är inte lika intelligenta som hundar, de ligger lite under. Man kan tänka sig lite att en katt är smartare ofta. De är ju lite mer uträknande. Men gör vi tester med katter så verkar de inte vara lika intelligenta som hundar. Delfiner däremot, schimpanser och bläckfiskar kommer i närheten av oss människor. De har ganska hög generell intelligens. De här klarar spegeltestet. Sätter vi en liten vit fläck här i pannan på en delfin, schimpans eller bläckfisk så kommer de försöka ta bort det här.
Och där är människor ungefär vid 2-3 års ålder. Det finns lite variation när vi börjar upptäcka detta. Och det hänger ihop lite med medvetande. Man behöver vara intelligent för att förstå att man är separat från liksom, den övriga miljön. Hundar däremot klarar inte spegeltestet. Jag tror inte någon hund har klarat det. Jag tror inte det finns något exempel. Så de klarar inte det testet, spegeltestet. Sen har vi typ kråkor. De kommer ganska nära oss. Kajer och vad de nu heter. Här har vi ett test för att testa den här fågelns intelligens. Så man lägger ner lite mat här i ett rör av vatten. Och här får han några stenar då han kan lägga i för att höja vattennivån. Och förstå det sambandet är avancerat. Det är inte många djur som klarar att förstå att lägger jag ner stenar här så höjer jag vattennivån. Där är vi ganska ensamma och där kommer just kråkor in, schimpanser. Sen vet jag inte så många mer som klarar just det här testet. Vi har ju som sagt delfiner men vi har också späckhuggare. Och en sak som jag sa inte förra gången men gången innan. Det här med samarbete och liksom kultur har varit viktigt för att liksom utveckla oss människor när det kommer till intelligens, att kunna samarbeta. Vi har ju många av de här ansiktsuttrycken vi tolkar hos varandra och mycket är ju då för att vi ska kunna samarbeta, tolka varandras ansiktsuttryck. Så samarbete har förmodligen spelar ganska stor roll på vår intelligens. Och här har vi då just i jakt har vi då människor som är väldigt duktiga på att jaga. Vi kan sätta ut fällor till och med. Men så man kan jaga också, det är att lura ett byte åt ett håll och så ligger några i bakhåll längre bort och får ner djuret. Det är typisk människa, om vi inte joggar efter ett djur så ligger vi ofta i bakhåll, lurar in djur i fällor. Och det gör schimpanser också. De här späckhuggarna här, de har hittat en stackars säl här uppe på en isflak. Och de här har då kommit på att åker de ihop nära ytan så här, då skapar de ju en stor våg. Så de kan ju samarbeta, de kan kommunicera alltså, och liksom lära det här till de yngre generationerna. Så det här är ju en kulturell grej. Det här har de lärt sig och kan liksom föra vidare då till sina barn. Och så fortsätter det här. Så det här är ju en typ av kultur. Och då åker de ihop mot det här isflaket och skapar den här vågen. Och sen sköljer den över sälen och på nästa bild då fångar den här på andra sidan då. Och så delar de upp bytet mellan varandra. Så på så sätt har förmodligen deras intelligens utvecklats. De som har varit smartare då helt enkelt har kunnat fått liksom mer byten då. Förmodligen också så med oss människor som har utvecklat delvis vår intelligens i alla fall. Så vad är då intelligens? Det är delvis förmågan att vi lär oss av våra erfarenheter. Så när vi stöter på något fenomen kan vi dra slutsatser om varför det hände. Och så kan vi ändra vår approach nästa gång vi stöter på problemet. Problemlösning, att kunna lösa problem. Vi kommer gå igenom lite på olika problem man kan testa att lösa då. Och anpassa sin kunskap då, alltså den kunskap man har kan man applicera på nya erfarenheter. Så när man stöter på ett nytt problem då kan man använda sina gamla kunskaper som kanske appliceras på andra saker. Men vi kan översätta dem liksom till ett nytt problem. Det är också en del av vår intelligens. Och sen också resonera, planera och förstå abstrakta idéer. Vi människor kan ju använda språket med varandra. Vilket gör att vi kan planera vad vi ska göra. Hur ska vi få ner de här lejonen som har börjat ta medlemmar ur vår stam? Då kan vi göra en plan hur vi gör detta. Och som sagt, vi kan ligga i bakhåll. Det kräver ju planering. Att vi sätter ut några lite längre bort och så jagar vi andra fram bytet dit bort. Så språket har ju låst upp det här med planering. Vi kan ju detaljerade planer. Och
Jag vet inte hur man kom fram till detta, men kråkor kan också planera. Men nu kommer jag inte riktigt ihåg hur de kom fram till det här. Men de kunde i alla fall göra avancerade planer. Jag tror att de fick se ett problem innan de kom in dit. Och då gick det snabbare för dem att lösa det när de hade suttit och tittat på det ett tag. Då gick det väldigt fort än när man bara släppte in dem i buren utan att de fick titta innan. Så då satt de alltså och planerade hur de skulle ta den här maten då som var i den här, liksom, om det var en labyrint eller liknande. Jag tror det finns på YouTube. Man kan se hur de gör det. Så vi kan ju testa intelligens om vi har verktyg för det. Och psykometri, som jag sa i början på föreläsningen, det är liksom hur vi mäter mentala förmågor. Så det är att mäta mentala förmågor, psykometri. Och här är ju typ intelligens en sån sak. Jag hade ju det här med agreeableness. Det är också en typ av psykometri att mäta detta. Så alla mentala förmågor, det kan vara motivation, engagemang, emotionellt också kan vi mäta om vi har verktygen till det. Och då kallas det för psykometri. Så vi kommer gå in lite på intelligenstest, men också lite olika perspektiv på intelligens. För det är inte helt självklart att vi ska ha en enda definition av intelligens eller att vi har en typ av intelligens. Så det kommer vi kolla på efter pausen. Och vi börjar då med intelligenstest och perspektiv på intelligens då. Vissa av de här är perspektiv på intelligens och vissa av de här är både och då. Alltså både perspektiv och intelligenstest. Det första är både och då. Och den kallas för ett G-faktor, eller ja, G-faktorteorin kan man säga, men jag tror inte man säger det. Men den bedömer intelligens som en G-faktor, och det här är en generell faktor. Och det kommer då från Charles Spearman som ville hitta liksom en generell intelligens hos människor och mäta den, kunna mäta den också. Så en G-faktorn är ju då generell att liksom intelligensen. Han kallar detta för tankekraft. Och G-faktorn består då av olika komponenter. Så vi har en generell intelligens, men den har då specifika delar som man kallar då för S-faktorer eller specificerad intelligens. Och dessa, man har målat upp flera olika, men Charles Spearman valde fyra stycken liksom intelligenser, eller inte separata intelligenser utan delar av den generella intelligensen då. Så vi har mekanisk, och det är ju att förstå hur mekanik fungerar. Vad händer om jag släpper en burk till exempel? Vad händer om jag häller ner vatten här? Om man ska följa liksom hur vatten rinner. Det är mekanisk intelligens, att kunna förstå sådana sammanhang. Verbal intelligens, det är hur vi använder språket. Så verbal intelligens kan ju vara hur snabbt vi läser, hur bra vi är på att skriva, hur bra vi är på att tala, använder det talade språket. Och där skiljer vi oss människor på verbal intelligens, och mekanisk också varierar. Numerisk är då matematik och förstå liksom algebra och göra uträkningar och liknande. Så det är då matematisk intelligens kan man säga också. Spatial intelligens. Det här är hur man förstår liksom 3D, hur man kan måla upp 3D-grejer i huvudet. Så om man målar upp en pyramid kan man snurra på den i huvudet. Och sen också det här med lokalkännedom. Att liksom lära sig det här med 3D-ytan man är i. Vilket håll ligger centrum liksom, sådana här grejer. Och man kan räkna ut det och sådana här grejer. Det är ju en typ av intelligens också. Och förstå det här med 3D-rum. Och när det kommer till män och kvinnor då, så finns det lite skillnader då om man ställer upp detta. Kvinnor tenderar till att ha högre verbal intelligens än vad män har. Vi ser också detta när det kommer till typ författare av skönlitteratur. Så ser vi mer kvinnor som är duktiga på att skriva. Och det delvis beror det på just den verbala intelligensen. Män tenderar till att vara lite bättre på spatial intelligens.
kunna förstå saker i 3D och såna här grejer. Och vi ser ett samband med just testosteron och spatial intelligens. Hög testosteron, så har man ofta lite högre spatial intelligens. Och det här ser vi även hos katter. Katter som har lite högre testosteron har lättare att hitta än de med lite lägre. Och hannar har ofta större revir än vad honorna har. Och dels pekar man just det här på spatial intelligens. Men det finns också invändningar mot det här förståelsen att testosteron skulle påverka spatial intelligens. Det man säger då att de som har höga nivåer av testosteron tenderar till att röra mer på sig. Och därmed träna sin spatiala intelligens. Så det kanske inte hör ihop med testosteronet i sig, utan det man gör när man har hög nivå av testosteron, röra på sig mycket, se saker mycket hela tiden. Och därmed bygger man upp sin spatiala intelligens. Så det finns den uppfattningen också. Och själva testet då gör man test i mekanik, verbal, numerisk och spatial. Och sen lägger man ihop dessa till en gemensam faktor då, med hjälp av ett verktyg som kallas för faktoranalys. Så man tar olika faktorer för att liksom förutsäga en stor faktor, eller till att skapa en större faktor då, som är då den här G-faktorn. Och man har då hjälp av Spearmans samband. Och det här kommer ni stöta på, jag vet inte om ni redan kanske har gjort det, i just statistik. Man använder mycket Spearmans samband. Och det är för att se just vilka faktorer som har samband med varandra. Och med hjälp av en faktoranalys så kan man räkna ut en persons generella intelligens. Och det är den man är intresserad av. Men man kan ju förstås också vilja ta reda på vilka komponenter man har. Så här i den här perspektivet finns det en intelligens. Och det är en generell faktor. Men den i sig består ju av vissa delar då som räknar ut den här generella intelligensen. Louis Thurston, och här har vi då ett perspektiv. Jag tror inte det finns något intelligenstest i just den här delen, och det är inte med i bok i alla fall. Han föreslog att vi behöver mer än just de här fyra liksom, S-faktorerna. Vi behöver mer liksom, uttryck för hur vi kan uttrycka intelligens. Han menar också att det finns en intelligens, men den kan uttryckas på olika sätt. Vissa människor uttrycker det kanske mer verbalt, sin intelligens. Vissa människor kanske gör det mer matematiskt. Så de här olika delarna är hur vi uttrycker intelligensen. Så en intelligens som kan uttryckas på flera olika sätt. Och här har vi då två nivåer eller två olika typer av verbal intelligens. Vi har hur man kan förstå språk, men också hur rörlig man är i språket. Och förstå språk, det är ju liksom att man kan skriva och såna här grejer, men att vara rörlig är ju hur dynamisk man är, hur man kan använda språket i nya situationer till exempel. Numerisk faktor, här har vi matematik återigen, men också minne är ju en sån grej som är svårt. Alltså alla kommer inte ihåg alla saker. Och Louis Thurston menar att det här har med intelligens att göra, hur det uttrycker sig genom minne. Men man kan vara jätteintelligent och uttrycka det på andra sätt. Men ett sätt är ju att komma ihåg saker mer specifikt än vad andra gör. Perceptuell snabbhet, det här är hur snabbt man bedömer en situation. Så man ställer upp en situation, man kanske visar en teckning. Och hur snabbt man tolkar den teckningen eller den bilden. Vad händer på den här bilden? Det är ju också en viktig sak, hur snabbt vi uppfattar världen. Och vissa är väldigt snabba med detta. Är man i militären, är man någon typ av agent eller någonting, då behöver man ju perceptuell snabbhet och förstå liksom när det är fara. Logiskt tänkande, hur vi drar logiska slutsatser med hjälp av information. Kan vi dra slutsatser, det är också en typ av intelligens. Eller ett sätt intelligens kan uttryckas. Och sen åter det här med spatial. Där lokalkännedom, 3D-bilder i huvudet kommer in. Så det här är primära mentala förmågor av Louis Thurston.
Och då uttrycks alltså en intelligens på lite olika sätt beroende på individer. Och vi har en teori som är liknande men som skiljer sig fundamentalt. Och det är multipla intelligenser av Howard Gardner. Han menar att det finns separata intelligenser. Inte bara en intelligens som uttrycks på olika sätt, utan vi har separata som står på egna ben. Och han har med de här klassiska som vi har pratat om. Han kallar dem lite andra saker. Matematisk är ju då motsvarande numerisk. Lingvistisk är ju motsvarande verbal. Naturalistisk, det är liksom att förstå naturliga processer. Det här kan vara fysik, kemi, biologi, biologiska processer. Lär man sig till exempel det här med evolution snabbt, så har man förmodligen hög naturalistisk intelligens. Sen har vi saker som till exempel interpersonell. Och interpersonell, inter, det är ju mellan. Så mellan personer. Så det här är hur vi kan uttrycka oss i sociala sammanhang. För vi är ju olika duktiga på det här med interpersonella intelligensen. Hur vi uttrycker oss, hur vi förstår andra människor och liknande. Och det menar han är en egen typ av intelligens. Intrapersonell, det är hur man förstår sig själv. Intra, det är ju inom. Så det är hur jag förstår mig själv och mina egna liksom processer. Sen har vi spatial. Och han införde också sånt som musikalisk och kinetisk. Och musikalisk är ju då hur duktig man är på musik. Kunna komponera, förstå musik, dela upp musik och så vidare. Kinetisk är då hur man rör sig. Så folk som är duktiga på dansa eller folk som är duktiga på idrotter. Det kräver ju också förmågor, liksom, mentala förmågor för hur man rör sin kropp på önskat sätt. Och om vi kommer tillbaka till David Beckham. Han var ju duktig på att slå frisparkar. Han skulle ha väldigt, väldigt hög kinetisk intelligens. Han förstod liksom hur han skulle träffa bollen med sin fot och allt detta. Och han kallades ett geni av den anledningen. Så här är alltså separata intelligenser. Men problemet med den här teorin det är att många av de här samvarierar med varandra. Har man hög naturalistisk intelligens så har man också ofta hög matematisk. Och även lingvistisk kan komma in där också. Så de här samvarierar, vilket tyder på att de är kanske samma sak. Och Robert Sternberg hade den här triarkiska kärleksteorin. Han har också en triarkisk intelligensteori. Och han delar upp det på ett kanske mer, ett mer vardagligt sätt som de flesta skulle kunna förstå och som de flesta kanske tänker. Det är delvis att vara analytisk och vara kreativ och vara praktisk. Och er kursbok delar upp det på det sättet då. Analytisk intelligens, det är det ni får använda mycket här då. Det är ju liksom det här akademiska. Att vara analytisk, lösa problem, det här klassiska intelligens. Lite som generell, den här generella faktorn, G-faktorn. Sen har vi då kreativ intelligens. Och här är liksom förmågan att vara kreativa, att kunna liksom hitta på nya lösningar och liknande. Och kanske skapa nya teorier. För det finns de som är väldigt duktiga analytiska, men de kan inte komma på nya saker och ta sig an problem. De kan använda mycket av de verktygen de har, men de kanske inte är särskilt kreativa. Och sen har vi då de som är liksom mera praktiskt intelligensa, och det här är vad man kallar för street smarts. De som är duktiga liksom på att sätta sig in i sociala situationer och lösa dem. Lite så här diplomatiska, karismatiska individer. Och som anpassar sig mycket efter liksom de praktiska situationer man hamnar i helt enkelt. Och de här människorna är nödvändigtvis inte intelligenta på det mer klassiska sättet, det analytiska. De kanske har ganska låg IQ, men när de kommer in i ett rum med människor så skäl de rummet. De vet precis vad de ska göra och liknande. Och därför har han satt den som en separat intelligens.
Sen har vi det här med emotioner också. Känslor. Att kunna hantera känslor, sina egna och andras. Det kräver ju också, liksom, om man ska använda ordet tankekraft. Det är ju svårt att förstå emotioner. Och det är ju en del av det som gör oss människor så duktiga socialt. Vi har ju mycket ansiktsuttryck, kroppsspråk som vi tolkar. Vi tolkar också vad folk säger för någonting. Så drar vi slutsatser om vad människor har för känslor när de säger detta. Och det kommer av Peter Salovey, John Mayer och David R. Caruso som gjorde den här varianten då av intelligens. Eller som ställde upp den här modellen då av intelligens. Och dels så består det av hur vi uppfattar känslor och emotioner. Hur liksom ser det ut när någon börjar bli ledsen? Så vi tolkar vad gör ansiktet, vad pratar de om och vad är kroppsspråket? En del människor, det går helt förbi dem när såna här saker börjar dyka upp. Och det här ser vi till exempel om man är på autismspektrumet. Att man kan ha lite svårare att upptäcka såna här saker. Och det är absolut någonting man kan träna på, nästan oavsett. En del kan ha jättesvårt för detta. Men många kan träna på detta. Och vi ser också att män tenderar till att ha lite svårare att uppfatta det här med emotioner. Vad som händer rent känslomässigt. än vad kvinnor gör. Och sen också hur vi förstår emotion. Vi förstår att när någon säger någonting så förstår vi kanske att vår vän kan ta väldigt illa upp för detta. Vi förstår, vi kan förutspå känslor med beroende på vad som händer. Och det kan ju också ändras. Och det här är ju då en del av att kunna förstå liksom emotion. Sen är det också hur man hanterar, för man kan ju uppfatta jättemycket när det kommer till ansikten, kroppsspråk. Man kanske kan förutspå emotion och allting, men det kanske inte är så att man kan hantera det så bra. Man vet inte hur man ska uttrycka sig för att hjälpa en individ, till exempel som är ledsen. Så man förstår det här, man ser ansiktet, någon är ledsen. Jag vet att det här kan ändras när någon säger någonting, men jag vet inte riktigt hur jag ska uttrycka mig för att hjälpa den här personen. Jag kanske inte heller kan uttrycka mina känslor korrekt. Glädje, sorg och liknande. Och sista, hur man använder då emotioner. Hur jag kan använda mina liksom emotioner för att liksom, hjälpa någon kanske. Jag kan vara anpassningsbar med mina känslor. Så sitter någon och är ledsen och jag liksom visar att jag också är lite ledsen med mitt ansikte. Så kommer det hjälpa den här personen. Så hur man använder emotion då. Och förmågan att vara anpassningsbar och kreativ när det kommer till känslor. Så det är de fyra aspekterna man mäter då. För det här är ett perspektiv på utveckling. Och det finns också tester för emotionell intelligens. Men grejen med emotionell intelligens. För när vi tittar på typ G-faktorn. Man har typ samma G-faktor. Hela tiden. Den går ner lite när man blir äldre. Men den är ungefär stabil. Om man skulle göra testet idag. Om man skulle göra testet om en vecka, ett år. Så får man ungefär samma liksom, poäng på de här testerna. Men emotionell intelligens så går det lite upp och ner. Och därmed så är det ju svårt att säga att det skulle finnas någon typ av emotionell intelligens. I och med att man inte får samma hela tiden. Det här testet är inte reliable som man säger på engelska. Man mäter reliabilitet. Man borde få samma hela tiden om det skulle finnas någon emotionell intelligens. Men grejen med emotionell intelligens, det här kanske också är liksom en feature att det blir olika. För det här kanske varierar lite beroende på ens egna känslor. Så det kan vara så att det här absolut finns, men vi kan bara liksom... Vi får olika uttryck för att vi är olika emotionellt intelligenta olika dagar helt enkelt. Så emotionell intelligens är förmodligen någonting som verkligen existerar, men det varierar lite kanske över tid då i så fall. Då kommer vi in på det klassiska IQ-testet och det här kallas då för Wechsler-testet eller Wechsler-testet och det utvecklades av Alfred Binet och Theodore Simon.
Och de hade ett uppdrag då, för de ville ju veta den mentala åldern, kallar de detta. Så de tog in barn då för att se ungefär hur utvecklade de var i sin intelligens, vad klarar de av att lösa för problem. Och så jämförde de med varandra. Så man ville se om någon låg lite efter i utveckling. Så om det var en femåring som kunde göra samma som en treåring kunde göra, men inte äldre barn. Då ville man hjälpa det här barnet, lyfta det här barnet för att komma i kapp då, helt enkelt. Så det var för att lyfta de som låg lite efter då i den här liksom, utvecklingen kom till att vara analytisk och så. Så att de fick liksom samma chanser då senare i livet och kunna ta sig an olika saker. Och som sagt, det kallas då för Wechsler-testet idag. Och den ser ju på intelligens som en sak. En gemensam intelligens. Och lite i samma som med G-faktorn. Och de här klassiska IQ-testen har ju då ofta någon typ av form som följer ett visst mönster. Och här har ni liksom en stjärna. Den verkar ju bli större. Och den här Tetris-figuren, eller vad vi ska kalla den, den blir större. Det här strecket då, minustecknet, borde ju också då bli större. Och då väljer man den man tror att det är. Och samma med de här cirklarna här. Det verkar vara någon boll som rullar i en visst mönster. Och då ska man välja då den sista. Och till höger verkar det vara en ruta, eller vad man ska säga, som flyttar på sig. Så ska man välja motsvarande. Och det här är väl, klarar ni de här så det är bra. Men det är bland de enklaste i testerna då. Så här brukar de fungera. Det finns lite varianter. Ibland väger man in det här med det verbala också. Jag har inte sett några sådana tester själv. Men det här är det vanligaste man testar då. Hur ändras liksom någonting? Vad är den sista figuren här då? Som ska vara i den här, enligt den här lösningen. Och så ser man vad klarar man av för några. Och så slår man ihop det här till en gemensam poäng. Och det här är ju lite, man tävlar med varandra. Liksom medeltalet är 100, så kan man vara över eller lägre än 100 då i sin intelligens. Så 100 är medel. Sen finns det ju en standardavvikelse. Så de allra flesta är inom den här första standardavvikelsen. 34,13% är inom liksom över 100, alltså 100 till 115. Och 34,13% är mellan 85 då till 100. Så de allra flesta är ju kring liksom medeltalet. Och ju högre upp vi kommer desto ovanligare blir det. Och ju lägre vi går desto ovanligare blir det. Och det här kallas då för normalfördelning. Är någonting normalfördelat, då är det ofta någonting som är verkligt. Liksom. Det verkar finnas något sånt. För mycket blir normalfördelat. Om vi mäter längd, då får vi ofta att de flesta är kring medel. Ju längre upp vi kommer, ju ovanligare blir de. Ju liksom kortare, desto ovanligare blir de. Så det här kallas för normalfördelning. Varför är det bra att ha ett IQ-test? Delvis så kan vi ju fånga upp de som kanske behöver lite extra stöd. Precis som Theodore Simon och Alfred Binet ville göra. Så vi kan fånga in dem och hjälpa dem med deras akademiska framgång. Men det är samma med de som har väldigt hög intelligens. De behöver utmanas mer, annars blir de ofta uttråkade. Det finns nu hela fält liksom inom pedagogiken, specialpedagogiken, som hjälper just barn med högt IQ. Som har så här extraordinärt högt IQ, som kanske har 140-150. Extremt ovanliga individer, men de behöver ofta hjälp. Annars får de liksom inte den här utmaningen i skolan och skolan blir tråkig och de börjar istället bete sig illa i skolan. Så det finns specialinsatser för de här allra mest intelligenta i samhället. Vi får ju också fram ungefär alltså vad det förutsäger. Akademisk framgång ser vi har i alla fall samband med IQ-test. Matematiska förmågor, problemlösning.
vilken profession man hamnar i. Här har vi då ett antal professioner. Alla här längst ner så är det läkare typ. Och längst ner här då är de med högst IQ då, medel IQ. Och det är allt från liksom 107, 108 upp till 130 plus liksom. Och kollar vi på de som inte, där det inte krävs så mycket. För de här som är här nere, det är liksom professorer, ingenjörer och liknande. Här kräver det ju att man förstår liksom saker snabbt. Och det är ju IQ, att man lär sig saker fort. Man ser samband fort och då lär man sig snabbare. Och det krävs ju sådana här yrken, liksom vara professor, att vara läkare, ingenjör. Men inte så mycket kanske om man är, jag tror, vaktmästare där. Vi ser ju ett brett spann på vaktmästare. Strax över 70 upp till 110. Så ni ser, det varierar ganska kraftigt. Men har man ett jobb som kräver att man lär sig saker fort och ser samband, så är det ofta lite nytta att ha ett högre IQ då. Så det predicerar och det är att det förutsäger att vilken profession man har ungefär. Men ni ser, det finns en ganska stor variation. Sen finns det också många arbetsgivare testar intelligensen på individer när de ska anställa människor. Och här har vi då en HR-expert som svarar på en fråga. Att det kan vara bra att använda det här om man har komplexa tjänster som kräver liksom problemlösning. Då kan det vara nyttigt att testa intelligensen på dem innan man anställer dem. Men om det handlar om liksom språkkompetenser, social kompetens, stresstålighet, då menar man att då behöver vi inte testa detta. Det är bara när det kräver väldigt komplexa uppgifter så kan det vara nytta då för arbetsgivaren att testa detta. I vissa länder får man inte göra detta. I typ Kanada är det förbjudet att testa intelligens på personal man anställer. Men de maskerar de här testerna. Så de gör ett intelligenstest, men de maskerar det som ett annat test istället. Så de försöker komma runt detta. Och det är just för att IQ-testet har så stor, liksom, har så stor förutsägelse på hur man lyckas i just komplexa, när man ska förstå komplexa mönster. Det verkar funka att testa detta. Så vad då? Är det arv, miljö som spelar roll på intelligensen? Och det verkar vara lite båda två. Tittar vi på tvillingstudier, på enäggstvillingar särskilt som man särar på, alltså de får växa upp i olika miljöer, så ser vi ett starkt samband. De verkar ha ganska lika intelligens, alltså lika IQ i alla fall. Er bok har en sammanfattning om detta som ni kan titta på. Men vi ser också att miljön spelar roll, för de har inte exakt samma IQ. Trots att de är enäggstvillingar så skiljer det sig lite. Så miljön spelar roll också. Och man brukar säga att ungefär 40-60% av vår intelligens enligt det här sättet att se intelligens beror på vår genetik. Helt enkelt vårt arv. Så det här verkar vara en ganska kraftig ärftlig faktor när vi mäter intelligens på i alla fall det här sättet. Och när man är uppfostrad av fosterföräldrar så har man oftare mer likt liksom IQ vad sina biologiska föräldrar har än fosterföräldrarna. Flynneffekten är ju då att vårt IQ fortsätter att gå uppåt hela tiden. Och det har precis nu börjat avtagit. Så den här flynneffekten verkar inte riktigt fungera än. Och förklaring till varför det gick upp så länge. Dels så har vi skolan. Vi har mer stimulerande miljöer idag än tidigare. Och vi har mer tillgång till näring. Och grejen är, det kommer vi till senare. Men vi har ju mer stimulerande miljö, vi har ju mer matematik nu. Vi gör ju en massa slutledning här. Om man tänker på liksom i väst och även i öst så är det mycket matematik liksom i civilisationen. Och här kommer vi då in på kritiken.
För vi vet att motivation att göra test spelar stor roll på hur man lyckas i testet. Så är det någon som tycker att IQ-testet bara är liksom som att titta upp i stjärnorna och tro att man kan se framtiden. Den personen kommer inte lyckas särskilt bra på det här testet. Så det finns en hel del som gör testet som inte är motiverade och därmed får lägre på ett IQ-test. Är man mer motiverad så får man ofta högre. Vilket betyder att den här medeltalet 100 kanske bör justeras lite. Så motivation spelar stor roll. Det mäter inte bara intelligens, det här IQ-testet. Det mäter ju också hur motiverad man är att göra det. Och det blir också problem när vi mäter det här mellan kulturer. För det kräver ju att man har liknande upplevelser. För om man tar de här liksom formerna eller de här figurerna som ska ändras och sätta det framför någon som kanske lever i stamliv och aldrig har sett ett papper och be dem lösa det, det kommer inte liksom, det kommer inte vara lika intuitivt för dem att titta på det här. För vi har ju sånt här i skolan hela tiden. Så vi kan inte riktigt göra mätningar. Vi kan göra mätningar mellan kulturer, men det är missvisande. Vi behöver liksom ha samma, liksom, i alla fall grund, om vi ska göra jämförelser. Och det har vi ju inte i olika kulturer. Det har vi inte alla kulturer, det skolsystem vi har här. Och frågan är om IQ-testet bara testar på hur bra man är att göra ett IQ-test. Kanske inte mäter intelligens egentligen, utan bara hur bra man är att göra ett IQ-test. Det finns de som får jättehög på IQ-test, men i övrigt inte lyckas liksom med diverse. Så det är också en kritik. Och här ser ni lite då när det kommer till just det jag sa med genetik och samband med då intelligens. Högst upp har ni då enäggstvillingar som har varit ihop då under uppväxten, har haft samma miljö. Precis under har vi att de är isär. Och ni ser det, de har ju ganska höga samband där. Tar vi här nere liksom kusiner som inte har växt upp ihop, så ser vi lite samband där. Men det är ju långt ifrån vad liksom enäggstvillingar har. De delar ju mycket mer genetik. Så det blåa är hur mycket genetik de delar, alltså arvsmassa. Och sen ser vi också till exempel adoptiv syskon som har växt upp tillsammans och adoptiv barn då som har växt upp med föräldrar som inte är biologiska föräldrar. Vi ser också lite samband där. Så att miljön spelar också roll. Så även om de här inte är genetiskt eller biologiskt släkt med varandra, så finns det ju ändå samband. Så miljön spelar roll. Så hur kan vi använda IQ-test då? Och jag tror det första man måste tänka är att, liksom, att inte göra en värdering kring vad man har för intelligens. Man är inte mer värd för att man har högre intelligens på ett IQ-test särskilt. Så man får ta bort det här med värderingen. De som är mer intelligenta är ju inte mer värda bara för att de har högre på ett IQ-test. Men hur kan man använda det då? Produktivt i alla fall. Och sen militära kommer in här och vi börjar väl där. I militära mäter man mycket IQ just för att se vad en, liksom, en rekryt kan ha framtid då inom det militära. Om de ska vara liksom fotsoldater eller komma upp i kapten och såna här grejer. Då vill de gärna mäta IQ. Med barn som ligger lite efter i utveckling kanske, höja dem. Men också som jag sa tidigare, de som har väldigt högt IQ, lägga in stödinsatser för dem. Så att de kan utmanas hela tiden och utvecklas och bli liksom sin fulla potential. Jobb som sagt, kan man mäta detta. Om det är etiskt eller inte, det vet jag inte. Psykologer gör också detta. För det kan vara så att man som psykolog får en patient som har ett jättehögt IQ. Då kan det vara svårt för den här psykologen att hjälpa patienten. Patienten är, kanske förstår saker före psykologen gör det. Så ibland kan man försöka hitta en psykolog som har i alla fall lika mycket eller högre IQ. Då. Så en del psykologer testar sina patienter just för att se om den här patienten behöver någon annan.
Så det är väl i stora drag vad man kan använda ett IQ-test. Och sen så får man, precis som diskussionen var inne på, om man ska göra det eller inte. De är inte perfekta IQ-test, men de har det här reliability, alltså de är reliabiala, tror jag det heter på svenska. Det är man kan göra samma test och man får samma hela tiden. Men frågan är om det är valid, om något är valid eller inte, är att det mäter det den ska göra. Så mäter de här IQ-testen det de ska göra, och det finns mycket som tyder på att de gör det. Men sen om den mäter all intelligens eller om den bara mäter en typ av intelligens, det är en annan fråga. Det här är ju mer den här analytiska intelligensen om vi ska jämföra med de andra. Matematisk, logiska intelligensen i så fall. Och jag gick igenom den i början.